Chef Edmond. Välkomna till min kanal, Youtube-kanal. Idag vi ska göra ris salamanta. Behöver vi 4 deciliter risgröt. Det är special risgröt som man köper den här runda. Sen behöver vi en halv deciliter socker och en nypa salt. Och vi behöver kanelström. Och vi behöver 8 deciliter vatten. Och vi behöver också lite vanilj. Och sen mjölk. Det blir 8 vatten, minst 7-8 deciliter mjölk. Och sen behöver vi 3 deciliter grädde. Och vi ska göra här. Behöver vi en gryta. Och att först börja med gryta. Sätt på spisen. Sänk riset på grytan. I grytan. 4 deciliter efter vi har ner den. Och sen 8 deciliter vatten. 4 deciliter ris. 8 vatten. En nypa salt. Och en stund kanelstånd. En halv deciliter socker. Och det är ris vi ska koka. Sådär. Ska låta koka. Först en tesked vanilj. Blanda och låta vara till vatten är försvann. Efter 10 minuter vi ska sänka värme till det blir mindre än hälften. Vi låter bara koka på svag värme. Blanda i mjölket. Och sen kokar vi tillsammans till riset blir färdigt. Och det är ungefär 8-10 deciliter mjölk till. Och sen vi ska låta koka och bli färdigt. Och nu det blir färdigt, våran gröt, risgröt. Vi ska låta vara kalla. Och sen jag har bitat grytan till den här grytan lite tjocka i botten. Att det inte blir bränt. Och sen kolla ni det blir lagom tjock. Och sen vi ska servera. Och vi ska visa hur man ska servera den och vad servera till. Vi ska låta vara kyla ner ungefär en halvtimme till det blir kallt. Och vi kommer tillbaka och visa er. Börjar vi. Ska blanda lite grann. Sådär. Sen vi har vispad grädde. Färdigt. Sen blanda i. Så.
Ni kan använda den andra annan dag om ni vill. Så garnerar man, blandar lite apelsin, clementin i och sen garnerar på andra. Sådär. Sen lite mandel. Och valnötter. Så färdigt. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Aktivera klockan och gilla den och dela video. Tack för att ni tittade. Osmaklig måltid. God jul. God nytt år. Och vi ses nästa video och nästa recept. Och tack så mycket.